Godmorgon! Hur mår ni? Jag vill boka tid hos doktorn. Jag är det. Vad är det? Jag har feber och ont i örat. Hur länge, hur länge har, har du haft det? Hur länge har du haft det? Hur lång, länge har du haft det? I fem dagar. I fem dagar. Jag vill boka tid hos doktorn. Jag gillar det. Vad? Vad jag lärde? Jag vill boka tid hos doktorn. Vad är de det? Jag har feber och ont i örat. Hur länge har du haft det? Hur länge har du haft det? Hur länge har du haft det? I e fem dagar. I e fem dagar. Hej då! hey <laughs>